är ju viktigt för oss att vårt Järfälla har en trygghet. Och det tycker vi i Centerpartiet är något vi eftersträvar. Men det finns en annan bit som är mycket intressant, och det är ju oron för vad som händer i vår omvärld. Det är en oro som har kommit verkligen in på oss här i Europa nu. Och därför tycker vi i Centerpartiet att det är alldeles utmärkt att man från kommunen nu startar upp en genomgång av våra 500 skyddsrum som finns här. Vi har 500 skyddsrum, vi har plats i dem för 60 000 personer, men de skyddsrummen är inte ordninggjorda. Och det har kommunen då satt igång en genomgång och en upprustning av det här. Det tycker vi är bra från Centerpartiet. För vi ska ha en trygghet även inför den typen av oro och hot som vi upplever utifrån.